Det finns ju möjligheten i Teams att sätta upp många olika kanaler. Hur ska man tänka där för att organisera det på bästa sätt? Ja, alltså det är, när du startar ett team, då startar du ett team med en kanal som heter allmänt. Och om man låter teamet bara ha en kanal, då kommer ju all kommunikation hamna på samma ställe. Och då blir det rätt fort ganska grötigt och svårt att se och hitta och sådär. Så att bryta ner dialogen i ett team på flera kanaler, det gör att det blir tydligare och lättare att förstå vad man kommunicerar med varandra kring. Och då kan man ju välja att organisera sig på många olika sätt. Så som vi har valt att göra, så har vi valt att ha projekt, en kanal i ett team för varje litet projekt som det teamet tillsammans jobbar med. Så att har vi ett team med ett antal personer och de jobbar med fyra olika liksom delprojekt eller processer, då får varje sån projekt eller process en egen kommunikationsyta. Blir de för stora, då kanske de ska ha ett eget team, eller om det är människor som kommer från olika platser och så, att man bygger ett eget team kring det. Men för de mindre projekten och sammanhangen som en arbetsgrupp har tillsammans, då kan en kanal räcka alldeles utmärkt. Men sen finns det ju andra typer av kommunikationer som en arbetsgrupp har i Teams för att jobba tillsammans. Och vi har ju valt att göra ett antal särskilda kanaler. Vi har gjort en kanal som heter Café. Som är den här... Vi dividerade ju länge vad den skulle heta. Ja, vi hade Café, många... landade vi. Ja. Vi bytte namn 3-4 gånger innan det blev Caféet. Men för att ge rätt känsla och tonläge på vad är det för någonting som ska hända här. Men att den kanalen, där har vi liksom fikarumssnacket. Och vi har faktiskt ibland också virtuellt fika där vi träffas online i videosamtal i den kanalen. En annan kanal som är jätteviktig för oss, det är ju kanalen som vi har omvärldsbevakning i. Att när du hittar en länk till någonting som är viktigt, du läser något i tidningen eller vad det kan vara för någonting, att man postar in det där och delar kunskapen i arbetsgruppen tillsammans om det som berör en. Det tycker jag det är jättevärdefullt. Och det tycker jag också är, vi pratar ju alla om att vi måste omvärldsbevaka mer, att vi måste hänga med mer, att livslångt lärande och att vi alla ska liksom ta del av det som sker där ute. Och om man har det i till exempel mejlformat, då drunknar ju det väldigt lätt. Men här är det ju bussen till exempel, när du inte har något att läsa och du kanske inte orkar surfa runt på alla tidningar. Att du går till kanalen och hittar det mest relevanta för just oss, det är en stor fördel. Ja, för just eftersom det är vi själva som delar med oss av insikter till varandra, så blir det väldigt organiserat kring vad vi håller på med i vårt arbete. Så det blir en väldigt högt värde på det innehållet. En annan kanal som vi har, det är ju en teamkanal, en kanal om hur vi arbetar eller vad vi jobbar om när det är nästa arbetsmöte och den typen av saker. Information som har att göra med, inte vad vi jobbar med, utan hur vi jobbar. Och det kan jag också känna är viktigt, för det blir ett sätt att separera liksom processerna som handlar runt omkring arbetet med det som är arbetets innehåll på något sätt. Och att kunna lätt hitta tillbaka till den typen av information i en kanal. Ett bra sätt att jobba på. Sen finns det säkert 1000 andra kanaler och sätt att göra, men det kan också vara värdefullt att tänka att man inte ska göra alldeles för många kanaler eller för små kanaler där det bara pratas lite granna, för då förlorar de ganska snabbt sin mening. Men huvudskillnaden här förstår jag i alla fall att ett team kan ha många kanaler byggt på olika ämnen. Om ett ämne blir väldigt stort, då startar man ett nytt team, för då kanske det involverar andra utanför ens egen arbetsgrupp. Och det är en sån struktur som man lär sig efter ett tag här. Ja, precis.